Hur skapas ett land? Genom krig. Maktspel, allianser och svek. Genom tro, övertygelser och traditioner. Historien formades av människorna som levde här. Genom upptäckterna de gjorde, levnadssätten de utvecklade och verktygen de uppfann. Genom utmaningarna de ställdes inför och hindren de tog sig förbi. Scen 51-77, tagning 4. Alltså, Historien av Sverige är ett enormt projekt som alltså ska omfatta hela den svenska historien. Från de allra första människorna som sätter sin fot på svensk mark när inlandsisen drar sig tillbaka för 15 000 år sedan. Och ända fram till våra dagar. Alltså, jag lär mig ju massor. Att vara med på rekonstruktionerna i de här platserna, i hellregn på en vikingabegravning på en strand. Att få vara närvarande i de här miljöerna. Allt från museer till rekonstruktioner till högfjället. Det är så otroligt inspirerande. Jag upplever att jag suger i mig kunskaper genom porerna på ett sätt. Berättelser är ju något av människans kulturella livsblod. Ända från stenålderns lägerelder till våra tv-serier, till datorspel. Jag har väl personligen varit lite historienörd. Jag arbetar inte med det, så jag är inte kunnig som experterna är. Och det är över 300 experter på området som är inblandade i researcharbetet kring det här. Och då är det här alltså inte vilka tyckare som helst, utan många av de här är ju världsledande forskare. Alltså, till den som inte redan har ett historieintresse så vill jag nog säga: det är klart du måste veta hur du blev den du är. Det är klart du måste veta var allt det här kommer ifrån. Det är superhäftigt. Sveriges Television presenterar Historien om Sverige. Den stora berättelsen om vårt land.